Mycket Göteborgsspelare här. Återigen. Albeck. Lite jobbigt här och Ankersen här då. Ska han få det att lossna? Och här Ankersen skjuter 1-0 via Gävle-spelare. Det är Rauschenberg som styr in den. Det är hur som helst 1-0 för Göteborg. Och sist på bollen är ju Jakob Ankersen. Det är hans första mål i Allsvenskan den här säsongen om han kommer att tilldömas för det. Och det var ju nära att det skulle bli ett självmål senast. Och här är det Jakob Eriksson som inte får undan den bollen. Och här då Ankersen med det avslutet via. Då var Rauschenberg som var sist på den. Nej, det var det inte. Han stod till höger där. Hur som helst, ledning för Göteborg med 1-0.